Ja, men det tycker jag faktiskt att det har varit lite, vad ska man säga, lite stängt synsätt på något sätt. Att ja, men det är killarna som har mest publik och de drar in mest pengar. Och ja, det har varit så. Men samtidigt så har Luleå och några fler klubbar verkligen gått ut och satsat på damhockeyn. Och det har varit ett otroligt intresse uppe i Norrland med 6200 då på läktaren nu senast, och har väl ett snitt över 1000 varje match nästan. Och på någonstans och där så visar det, om man jobbar för det, så är det absolut. Som man har ett kansli som jobbar med SHL, så om man har ett kansli som jobbar med SDHL, så finns det möjlighet.